Gym Stockholm, and I'm an all-around fighter. Hi, I'm Christina. My club is MMA Klein. I don't know much about my opponent. That doesn't matter. I'm gonna win anyway. My style is all around. I'm stronger, faster, and better. I'm strong and fast, and I never give up. Det vore kul om hon överraskade. Ja. Plus. All right, ladies and gentlemen, let's do the introductions. Starting in the blue corner, all the way from Lithuania, fighting for the Knight of Plunge, weighing 60 kilos, making her pro debut. Give it up for Christina Tarvosaide. And in the red corner, we have a Swedish fighter, making her pro debut, also weighing 60 kilos, fighting for Pancrase Gym, Stockholm, Sweden. Give it up for Lina Englund! Det är otroligt avslappnat ut. Inte för, hoppas inte för avslappnat bara. Okej? Just back up to your corners. Man ska ju inte underskatta en judotjej. De kan ha väldigt mycket rutin. Ja. Alltså. Och det är det vi är rädda för. Ja. Så att, ja, det här är intressant. Men det tog en ganska lång stund när det dök upp mycket folk i MMA. Det är bara att komma mot kruxestriden. Ja. Bra låg tycker jag från Lina. Bra början, bra spark. Då. Och så ner med hakan och sparkar bara. Det var mycket, det var lite av en sparkfest här. Ja, verkligen. Börjas. Litauska tjena hakan väldigt högt uppe. Här blir Nina träffad. Och en lite loopig slagstil som precis. Kanske inte är... Jag skulle vilja se Lina trycka upp Litauskjejen mot cagen faktiskt. Hon är stark där. Hon är det, ja. Ja, jo. Nu har det lagt sig lite, den här första stormen. Ja, exakt. Lite för avslappnade, Lina, tycker jag. Där, ja. Ska vi se vad som händer i clinchen då. Snyggt knä, Lina. Och det här har vi tränat mycket på, så får vi se ifall hon får bort henne från cagen här. Så alldeles snart börjar du skrika då? Ja, antagligen. Visst risk för det, kära tittare. Vad tycker du att Lina ska göra nu då? För det verkar som att hon har liksom fastnat Hon behöver vända henne mot cagen. Men än så länge så får inte litauiska tjejen så mycket uträttat heller. Handen upp. Vill ni se från Lina? Lite för avslappnat tycker jag. Skulle vilja ha lite mer studs i fötterna. Det här var bra spark. Nej, alltså det här vill vi se. Mer sånt. Ja, mer knä. Och det här är jobbigt. Och vad vill du att man ska göra utifrån? Jag vill se en double leg härifrån, en single leg. Nedtagning. Och så ska vi se. Nu kommer den förhoppningsvis. Bra knä där också. Ja. Och där tar. Lina står ju bra vid hörnan här. Och så hör ju vad Jycken har att säga också. Men hon är tuff som den andra tjejen också. Ja, det är en tuff tjej. Hon är här för att köra helt enkelt. Där var snyggt, Lina. Nu vill jag se krokning av benen från Lina. Där är snyggt. Hon har fått bra grepp på armen. Jag släppte hon den. Jag förlorade den, rättare sagt. Men hur kommer det sig att du vill att hon ska ta ner den? Eftersom hon Lina har bra balans och är svårflippad. Så kommer hon på topp så blir det problematiskt. Och så slår bra därifrån också. Ja, okej. Alltså, det är inte så att planen är att hon ska låsa ut? Nej. Det är inte planen. Christina, utan... Där är bra knä från Lina också. Hon gör en bra match, Lina. Jag tycker det. Hon rör sig jättebra. Ja. Och se för hon droppar ner för ett bra knä här. Det här är jobbigt. Speciellt för att gå in i andra, tredje ronden här. Ja, då tär det lite. Ja, visst. Och hon gillar inte alls de här knäna som du ser. Nej. Och där är jobbigt.
Nej, mycket bra. Hon börjar bry sig om de här knäna också. Mm. Och det blir lättare att ta ner den också. Hon har bra press. Ja, precis. Men hon jobbar bra där lite också. Trädde in sin hand där. Men man ser att Lina är fysiska också, som du ser. Ja, hon ser liksom hela den bära Linas vikt. Precis. Mycket bra knä där. Väldigt bra knä. Det kommer ta... Andra ronden kommer det börja kännas. Nu kanske hon inte känner så mycket. Men fort hon sitter och sätter sig i hörnan och ska gå upp sen kommer hon känna av det. Se på Lina kanske in mot cagen igen. Där, ja, nu jobbar hon bra. Bra slag från Lina. Det här jobbar hon riktigt bra. Se på Lina kan få ett lyft här då. Oj, snyggt! Mycket bra, det här var riktigt snyggt. Riktigt snyggt. Ja, hon har bra liksom, flyt. Bra game, bra lugnt, sansat. Jättebra, det jag skulle vilja se henne nu på mount. En mount vill jag se på den. Lina. Bra knän där i kroppen på från sidan. Jag vill se mount här på nu. Där ja, bra knä. Där ja. Fler sådana knä vill jag se. Jag kommer igen. Nu, nu får vi se om vi ser mount nu. Se om de finns strykningen ute efter en bra choke. Jättebra. Hon har fått en arm emellan där bara. 5 sekunder kvar. Ja. Får vi se om hon får tillfället. Kanske. Det var... Bra match. Riktigt bra. Vilken debut. Jag visste att det skulle hända för dig igen. Jag försökte hålla mig. Ska vi stänga av ljud så kan skrika ja, lite för avslappnad. Stoppa sändningen. Bra låg kick där för Lina. Hon ska inte hamna underst. Det vill jag inte se. Det verkar som att Kristina bestämt för att lägga i en lite högre växel. Ja, högre växel, jag ser det. Men det kan vara ett misstag också. För att hon var så väldigt trött ut i första. Och får hon ingenting uträttat nu så tror jag att psykiskt kommer hon tycka att det blir väldigt jobbigt. Och Lina är starkare, ser du? Ja, hon har jättebra. Hon är kortare också, så hon kommer ju lite under henne också hon, i brottningen. Ja. Och de här knäna också, de är... Hon mördar honom med knäna här. Och fakta så får en giljotin här bara. Linas huvud ska... Hon ska plocka ut huvudet här. Det är lite farligt, så det är bra jobbat. Nu förstod inte jag vad... Nej, inte jag heller. Jag var inte riktigt med vad som händer. Hon är helt död, Kristina. Så att, för Lina är lite kall här. Så där är hon. Hon snurrar nästan ett varv. Ja. Händer upp bara, Lina. Där, ja. Det var två pendlar precis när du sa det. Det var som att hon kanske hörde, hörde mig. Kanske. Där, ja. Topposition där, Lina. Där ska jag... Där, ja. Ryggen. Det kommer i coachingen. Snyggt! Men det här gör hon väldigt bra. Vilken debut. Snyggt! Mycket bra. Vill man se en tår nu eller? Nästan. Lite långt ifrån. Nej, jag ser det, jag ser det. Jätteglad för hennes skull. Riktigt bra. Vilken bra debut. Ja, vad roligt. Nu är Lina här framme och hälsar på Omar och bockar och bugar. Hon ser väldigt, väldigt, väldigt nöjd ut. Och det var jättebra, vilken bra start. Ja, och det var en jättefin avslutning. Man tänker att det är Linas första proffsmatch. Man kan gå långt den här tjejen. Nej, väldigt roligt. Mycket bra jobbat. Jätteglad för att du skulle. Hjälp, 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 give it up!